Har du också svårt för att komma igång med att spara fast du egentligen vill? Det finns faktiskt ett ord för det. Det kallas för att prokrastinera eller förhala. Och vi gick till psykologen för att ta reda på varför vi skjuter upp saker. Den här strategin att skjuta upp saker till morgondagen handlar om en känsloregleringsstrategi. Det vill säga att vi vill komma bort från någonting som i stunden känns lite jobbigt kanske, lite obehagligt eller så. Och sparande ligger ju så pass långt fram i tiden innan de där pengarna kan realiseras. Det är en del i det. Man kan säga att det här är ju som sagt någonting som har med våra känslor att göra och inte med vårt förnuft. För med vårt förnuft så vet vi ju att vi borde ta den här joggingturen och att vi borde sätta oss ner och göra räkningarna idag när det är den 24 eller någonting sånt, va? Men tyvärr kostar en hel del att skjuta sitt sparande på framtiden. Om du börjar spara 500 kronor i månaden i aktiefonder med en avkastning på 6,7% när du är 25 år så har du fått ihop drygt 1 100 000 kronor när du är 65. Börjar du spara senare i livet krävs det att du stoppar in ännu mer pengar själv eftersom du går miste om en del av ränta på ränta-effekten. Ränta på ränta betyder ju egentligen att du får ränta eller avkastning inte bara på ditt insatta kapital utan också på den ränta eller avkastning som du tidigare har fått. Så om du börjar spara senare i livet så behöver du alltså inte bara kompensera för de missade insättningarna. Du måste även kompensera för den minskade avkastningen på pengarna. Det betyder alltså att du själv måste ha satt in mer än dubbelt så mycket pengar om du börjar spara vid 45 än om du hade börjat spara vid 25. Men hur ska du då göra för att ditt sparande ska bli av? En strategi man kan tänka på det är att man inte fokuserar så mycket på den negativa känslan. Utan att man helt enkelt bara bestämmer sig för att det här ska jag göra och sätter igång. En annan strategi kan vara att jag delar upp en arbetsuppgift i delmål. Att jag inte tänker på att hela garderoben ska bli städad till exempel. Utan att jag tar en låda och nöjer mig med en låda i taget. Det andra tipset är att börja månadsspara. Det är det allra bästa sättet att bygga upp ett sparkapital. Det tredje är att man ska ha en överföring från sitt lönekonto till exempel en fond. Och det här gör man ju så att det dras direkt när lönen kommer så man inte ser de här pengarna.